Hej, det här är Anita. Jag är så ledsen att jag inte kunde ringa förrän nu. Det har varit jävligt stressigt här. Vad tusan är ni någonstans? Alla boende i området måste ta sig till Salthamn omedelbart. Ring Johnny i kyrkan och kolla om han kan köra er. Han vet att pappa inte kan köra längre. Ja, jag måste gå. Vi hörs sen.